Hey, Elias. Here we go. Hey, Elias. It's time to put a spring in your step. Beep. The rose. I'll be waiting. We get our clues, and it said for spring. There's something with that. And then there was a stopwatch. And I look at him. I'm so nervous right now. I can't believe eight guys. Du kan stänga av. Mjau. Va? Mjau. Mjau. Hittar du något till det med kissen? Vad säger kisen? Vilken fin sång! Vad säger kisen? Vill du? Säger inte kisen någonting? En bil, ja. Hittar du en bil? Ja, du säger kossan. Nu flyttar gässen söderut. Då är det här. Hej då! Vad säger hästen då? Vad säger hästen? Ingenting. Ja, jag menar det. Hej, kråkan! Titta, ska du ha Pelle? Nu, kråkan! Här är jag! Ja, tack. Varsågod. Lille hästen. Tack så mycket, så oj. Oj. Tack. Kan du ge slängpuss? Kan du ge slängpuss? Kan du pussa bebisen? Du är gullig. Men du kan inte gå upp i stolen. Oj vad du kan gunga stolen. Tyckte hon sa tre. Ett, två, tre. Tyckte hon sa. Varför släckte du ljuset, Kråkan? Någon ser du? Eller ser du inte en massa skräp här inne? Jag ser ingenting alls. Ja, då så. Snabbare, så här kan man inte ställa. Smart. Men aldrig kvar. Tyna bebisen. Hittade du Pelle?